Den nya vänsterpartisten. Till dig som idag befinner dig längst ut på, ja, ska vi säga, högerkanten och gärna röstar på ett parti med tveksamma rötter, så vill jag säga till er att även vi kan vara ett alternativ. Den nya vänsterpartisten. Och vad gör hen? Eller den? Eller han? Det är ju en han. Tuta och kör! Ut och lufta dieselmonstret! Det är inte någon idé att vanligt folk ska ansvara för att barnen ska ha någon planet att bo på i framtiden. Det fixar ju staten. I utbyte mot att du ger oss allt du äger i skatt. Som en duktig liten hjärndöd arbetsmyra. Och om du undrar över den där grannen tog vägen som uttryckte sig regimkritiskt. Charter. Så när du tänker Vänsterpartiet. Tänk inte Mao. Tänk wow. För oss är dina ideal viktigast.